Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet. Mitt namn är Feke och det här är den sjätte filmen där jag pratar om hur jag skapar planeringar utifrån pedagogisk forskning. Den här filmen kommer att fördjupa oss hur man använder sig av exit tickets för att avsluta en lektion och hur man planerar för att ställa frågor utifrån elevernas lärandemål för att uppnå en metakognitiv, formativ frågeställning. Välkomna! I föregående film så berättade jag om hur jag planerar lektioner genom att dela upp dem i tre stycken delar. Hur jag sedan strukturerar aktiviteter inom de delarna för att vara varianter på ett och samma lärandemål. Och att jag successivt ökar de här aktiviteternas komplexitet. Det här passar väldigt bra inför vad den här filmen kommer redogöra för någonting, vilket är då själva slutet på lektionen. Så för er som tittar på den här filmen och inte sett de föregående filmerna så rekommenderar jag att ni går tillbaka tidigare och tittar på hur jag planerar för att starta en lektion och nu också för hur jag då har gjort själva mittendelen av lektionen för att den här filmen ska bli logisk då rörande slutet av lektionen. Och under den här filmen så kommer jag använda mig av ett begrepp, exit ticket. Exit ticket betyder direkt översatt ungefär utgångsbiljett, men det låter lite klumpigt. Utan snarare skulle man kunna beskriva uttrycket som en form av avslutningskvitto. Och anledningen varför att vi pratar om det här är just för att som lärare kan man fråga sig själv hur avslutar jag egentligen en lektion? För att ibland så kan det bli så att man märker på klockan att det är 2 minuter kvar, eleverna är redan på väg. Man märker de som redan börjar lägga undan sina saker, de kanske börjar ta på sig jackor och så vidare. Och att det finns liksom inget formellt avslut på lektionen. Och det är här då en exit ticket kan vara behjälplig. Åtminstone har den varit för mig för att just hitta det här tydliga avslutet på varje lektion. Men vad finns det då för forskning som jag kan luta mig mot när det kommer just till det här? Jo, då är det så att en exit ticket, om vi börjar med att titta på definitionen, så är det alltså en tanke på att eleven visar en form av kvitto av vad de har lärt sig under lektionen som de sedan lämnar in till mig på något sätt vid slutet av lektionstillfället. Det här skapar då alltså en inramning av lektionen i sig. Och en fråga som man skulle kunna ställa sig då, det är så här: okej, vad har jag lärt mig för någonting idag? Eller jag funderar fortfarande över det här. Så det kan vara en typ av exit ticket. Det kan vara muntliga frågor. Det skulle kunna vara skrivuppgifter som man ger eleverna. Och syftet med alltihopa är ju just att ge eleven tid för reflektion, en liten mindre typ av formativ bedömning, men även också ett tillfälle för att reflektera över sitt eget lärande, även känt som metakognition. Och det finns då en hel del evidens just för exit ticket. Och tittar man till exempel på de studier som har genomförts så finns det en vid ett gymnasium i USA just gällande naturvetenskapliga ämnen. Och där såg man då citat "an average increase in behavioral engagement among participants with a 16.1% increase in engagement, 14.8% increase in behavioral engagement and a 7.6% increase in quizzes score." Så där från 2015. Tittar man lite grann uppåt i åldrarna så finns det 2 stycken studier från lärarprogram. Då har vi en från Pakistan som visade då på att, citat, "Results reveal that students who were exposed to the treatment achieve higher scores than those students who did not receive the treatment." Det här är från 2020. Och sen finns det även också ett amerikanskt lärarprogram där man såg, citat, att exit tickets "help students identify, develop and articulate their beliefs about teaching and learning." Och den här är från 2012.
Så det finns det alltså en del evidens som styrker just för själva användningssättet och då själva metoden i sig, och att man då kan se att det ökar alltså engagemang, men även också förmågan att kunna identifiera och att kunna sätta ord på det man har lärt sig. Men hur skriver man då en exit ticket? Jo, som tidigare filmer som jag gjort kring det här så brukar jag rekommendera då att man ska planera baklänges. Man ska syfta tillbaka till de lärande mål som man har satt upp och just det specifika målet med lektionen. Så man ska alltså peka på vad varje lektion leder eleven till, alltså vilket mål de ska nå. Och att då kan den här baklängesplaneringen hjälpa oss att kunna se, okej, vad är det de ska klara av inför ett prov eller en uppsats eller ett tal eller liknande. Och att då blir ju frågan, vad är målet med lektionen? Och svaret som du får på den frågan blir då underlaget för din exit ticket. Om vi tar några exempel då. Låt säga att jag lär ut mina elever om en historisk period, och då skulle frågan kunna vara av en mer öppen karaktär, till exempel nämn 3 stycken saker som du lärt dig idag, varpå eleverna då berättar för mig vad de har fångat upp för någonting. Eller jag skulle kunna fråga dem mer specifikt, till exempel vad skedde under upplysningen, för att på så sätt rikta frågan. Och den tanken med det här då, det är ju alltså att jag som lärare kommer kunna titta efter vad är det faktiskt eleverna har lärt sig. Har det varit några missförstånd? Finns det någonting jag behöver förtydliga till exempel? Men även också att det hjälper mig att få en bild över hela klassens kunskaper. Låt säga att jag undervisar om uppsatsstrukturer, och då kan frågan till exempel vara, vilka delar ska en uppsats ha? Specifikt då så hoppas jag på att eleven nämner de saker jag har undervisat om. Eller så kan jag använda den här typen av fråga för alltså en typ av metakognition, att eleverna ska reflektera kring sitt eget lärande. Till exempel, vad kommer du att tänka på när du skriver en uppsats? Och det som är så bra med det här, det är alltså att jag kan stämma av kunskapen hos den enskilda eleven. Vad är det de har tagit med sig från lektionen? Men även också att för de andra eleverna som lyssnar på den här eleven när den berättar det här, så kan den dra lärdomar av vad den eleven har sagt. För att då göra såna här exit tickets så har jag testat lite olika arbetssätt. Till exempel har jag skrivit min exit ticket på min whiteboard så eleverna ser den på tavlan. Eller till exempel så som jag gör idag, så har jag dem nedskrivna digitalt. Så i min planering så har jag alltid en exit ticket i slutet av lektionen, så eleverna vet att där finns den, de kan se vad det är för någonting. Och det hjälper även mig också att kunna komma ihåg vad det är för någonting jag ska fråga eleverna. Jag har även testat att eleverna får skriva det på en liten lapp så de ger till mig i slutet av lektionen, där jag läser den för att få en bild av vad eleverna kan och inte kan. Eller till exempel så har jag testat att göra såna här kvitton digitalt. Till exempel att jag använt mig av en Padlet där elevernas svar dyker upp som i små rutor. Jag har använt till exempel Mentimeter också, där eleverna får gå in och tycka till. Men det som jag har gjort nu mera på senare tid, det är att eleverna får göra sina exit tickets i turordning, där de skriver ner sina svar på en liten whiteboard, varpå de helt enkelt läser upp de här, så att alla får skriva ner, alla får lyssna på varandra. Och då finns det ju de här olika formerna av exit tickets som framförallt jag använder mig av. Där den ena är då att man ställer då specifika frågor utifrån målet med lektionen. Jag kan ställa metakognitiva frågor så att de får reflektera över sitt eget lärande. Eller då att jag ställer frågor inför till exempel provtillfällen, vilket gör att de lär sig av varandra. Jag tänker att vi tittar på ett par exempel som kan göra att det blir lite tydligare exakt vad jag menar. Så när jag ställer en fråga för att eleverna ska reflektera över lärandemålet, det vill säga vad de har gjort under lektionen, så kan den vara ganska enkel. Den skulle kunna vara, idag har jag lärt mig.
och där kan eleverna egentligen svara ganska mycket saker. Vissa elever kan ha lärt sig om något specifikt stoff vi har gått igenom. Det skulle kunna vara en kunskap rörande en grammatik eller grammatisk regel till exempel, eller något åt det hållet. När jag vill använda mig av metakognitiva frågor så brukar jag generellt sett göra det när vi till exempel har gett varandra kamratrespons, eller till exempel när vi har läst elevexempel, när vi tittat på kunskapskriterier och på bedömningsmatriser. Då skulle en fråga kunna vara: från min kamratrespons har jag lärt mig någonting någonting. Eller från elevexemplet har jag lärt mig det här är bra. Det här är mindre bra. Just för att eleverna ska kunna sätta ord på olika saker som de har lärt sig om. Men även också sätta ord på sitt eget lärande. Vad tänker de göra framgent med den här kunskapen? Och även också när det kommer till studieteknik. Till exempel, säg att vi har ett prov nästa vecka. Då skulle jag kunna ställa en fråga som: för att förbereda mig inför provet, kommer jag att någonting, någonting, någonting. Och det här hjälper då eleverna att kunna synliggöra olika strategier för att kunna nå målet. För då kanske en elev säger, ja just det, jag ska gå tillbaka till Fekes inspelade föreläsningar. Någon annan säger, just det, han har en checklista som finns tillgänglig. Eller jag ska öva på glosorna igen och så vidare. Man får lite olika svar här. Några praktiska tips som jag vill ge då gällande att ha exit tickets, det är att be gärna eleverna skriva ner sina reflektioner. Det finns flera fördelar med det här. Den ena är att de aktivt tänker efter vad de ska svara för någonting, och att när deras namn kommer upp, till exempel som i mitt fall då, där jag ber eleverna stegvis dela med sig, så blir det inte en överraskning vad de ska säga. Ge även eleverna några minuter att reflektera för att de ska kunna skriva ner sina svar. Det här upplever jag hjälper minimera risken att eleverna bara upprepar vad kamraten intill dem har sagt. För de kanske bara säger samma sak om och om, om igen, utan be gärna eleverna ta en stund, reflektera, skriv ner. Och sen då avslutningsvis, så ett annat praktiskt tips där, att jag tycker att det här är jättebra för att få ett tydligt avslut på lektionen. Någonstans när det är 5-10 minuter kvar någonting, någonstans där. Då brukar jag uppmana allihopa, okej, nu är det dags för vår exit ticket. Och det här är så positivt också för att jag upplever att alla elever får komma till tals. Och jag tycker att det blir väldigt tydligt när vi är klara med lektionen. Så avslutningsvis, för att sammanfatta den här filmen, så är exit tickets ett användbart sätt för att skapa en tydlig ram för lektionens slut. Den hjälper eleverna att känna sig engagerade, men även också sätta ord på sina kunskaper. Och det är jättebra för mig som lärare att använda det här, och det jag gör då, det är att jag frågar mig själv, vad är målet med lektionen? Vad eleverna ska lära sig? Och svaret på den frågan blir då min exit ticket, och det är det jag vill fråga eleverna. Och att jag då använder de här exit tickets som ett tillfälle för reflektion rörande målet, deras eget lärande, eller för att de till exempel ska lära sig av varandra. Tack så jättemycket för att ni tog del av den här filmen. Om ni vill lämna mig ett meddelande, till exempel om du gillar innehållet i den här filmen, eller vill att jag delar med mig av mer material lik detta, ge gärna filmen en tummen upp, för då vet jag om det. Eller lämna en vänlig kommentar nedanför. Tack så mycket och på återseende.